Ännu övriga. Vi ska åka skidor i Kläppen. Sparad snö 2 oktober. Där är det. Det ser väl bra ut. Time to go ski. Skiing for life. Sorry. Jag såg lite geek när jag höll på så här. Det ser lite overkligt ut här också, va? Det ser lite photoshoppat ut. Slaskigt. Vilket jävla bygge. Det är spårad snö från förra vintern. Så vi tar ett åk. Häng med. Gammal. Åka skidor! Ja. Spännande. Vad säger ni då? Det är jävla gött. Ja, det här var sjukt bra. Nice. Eller har inte testat än. Det ser riktigt bra ut i alla fall. Så jag ljuger. Ja. Ska du beskriva det här med ett ord då? Perfekt. Fint. Fantastiskt. Majan. Hur känns det att åka skidor igen? Ja, det är lite sketchy, men det känns bra ändå. När åkte du sist? Slutet på februari. Fan är det nu, 7 månader. Någonting sånt. Men det känns bra. Säger du ett ord? Roligt. Vad har du sagt? Det är jättekul. Det är 2 ord. Jag vet, så jag sa roligt. Är det någon som sa det? Innovativt. Kom igen nu! Är det rostig, varför det? Jag vet inte, man brukar väl vara det ibland i början av vintern. Jävla kul. 2 point swap backfiva. Torsdag till söndag för alla åker här. Hur man hittar information, klappen.se antar jag. Eller klappens, ja, länk, ja här. Ja, det här videon är ju betalt samarbete med Gilla Klappen. In och klicka, ner och klicka på den. Vi får väl lipp 2 på DFT då. Och sen 50-50 till 50-50. Oh, nice. Be real, you gotta stay be real. Heter det inte be real då? Nej, jag vet faktiskt inte. Kan man kolla det? A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2 lika med C upphöjt till 2. Pythagoras sats, om man ska räkna ut en... Om du har en rektangel så ska du räkna ut den snea där. Då kan du räkna ut. Du har den. Den sidan upphöjt till 2. Plus den sidan upphöjt till 2. Eller lika med. Den upphöjt till 2. Tror jag. Vad är
18 delat på 3 gånger 2 plus 3 gånger 0. Vad är roten av 81? Roten av 81? Ja, roten av 81. 9. Jajamän. Ja. Plugga matte 2 två gånger idag. Det är en pretzel. Pretzel. Programmen, Oliver Magnusson med 1S, för jag failade när jag var liten. Förut fanns det bara Instagram på Apple, och så laddade jag ner någon så här fake app typ till min Samsung och gjorde ett account med någon konst som mailades. Så jag hade liksom ett som hette Oliver Magnusson med 2S, men den kom jag inte in på, så då, ja. Och så kan jag liksom inte heta det längre då. Det är inte det smartaste jag vet i alla fall. Det är rätt varmt ute, det kan väl vara en 13-14 grader. Det har varit lite soligt, men nu har molnen kommit. Så. Har du åkt skidor så här tidigt i Sverige? Nej, det här är tidigast. Det är sjukt. Ska man berätta det här för barnbarn om 45 år? Och du satsar på barnbarn? Det får vi se. Sverige, vad har du något att säga till landslaget? Janne, jag tror på dig. Vi går uppåt och neråt i karriären, vet du. Sen man måste bara vänta på uppgångarna. Snart kommer det. Lycka till. Skitspel, skitgame, vad säger man? Skitboll. Skitliv. Skit. Jag önskar dig, Janne Andersson, en skitmatch. Jag önskar han allt. Nej, det kan inte. Jag önskar dig allt det sämsta. Man ska inte jinxa något, säger jag ju. Jag önskar dig en skitmatch framöver. Måste jag må skita nu? Ja, klipper det. Vad ska jag göra nu? Ta kort, foton. Stor kamera. Varför gick det just det där railet när jag hade kameran på? Jag vill tacka mina sponsorer. Men vi vill också tacka Bauhaus och Svenska Spel för att ni gör det här möjligt. Vilken sort? Vad fotografen sa nyss? Han sa att vi skulle ställa oss där. Varför står du kvar då? Jag vågar inte gå först. Du får vara liksom så de ler här. Alla glada killar. Rich. Jag körde alltid Bengt Risbergs foto i Övik. Rich. Drog man på smilbanden. Alla glada killar. Rich. Och så är vi jävligt peppade nu då. Så där. Lite mer kan ni leva. Varför är det så svårt att le? Ja, men jag ser sjuk ut när jag försöker le. Det är jättefint. Ska vi försöka göra någonting speciellt? Något lite roligare kanske? Ja. Lite mer leende eller lite mer energi hade jag väl haft. All right, är ni med? Kör vi. 3, 2, 1. Vi älskar Sverige. Digge börjar. Håller liksom. Vet du hur man håller en bazooka eller? Jaha. Alla vet hur man håller en bazooka. Kör vi. 3, 2, 1. Vi kör en till och lite mer energi. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Inte så noga. Melodifestivalen, andra chansen, vi är klara. Ja. Alltså det är så. Ja, exakt. Där, ja. Ja. Just nu är vi andra dagen i Kläppen. Vi har kört massa fotografering i morse med enskilda bilder och lagbilder. Men nu är vi helt färdiga med allt jobb. Nu ska vi vara svedda. Oh.
jag har kork 9. Kork 9? Jag kallar det. Nu börjar solen gå ner här i Kläppen. Vi har haft två riktigt nice dagar med shred i oktober. Det är första gången i Sverige för mig. Om ni också vill åka här så är det uppe torsdag till söndag. Och vill ni ha mer info om backen så är det bara att gå in på kläppen.se. Nu drar vi härifrån för den här gången. Ses nästa vecka. Peace out! Inget på linsen, det var lite.